Ja, vi hade med oss över till det stora landet en hel del av de svenska traditionerna. Och några av dem blev fastbundna också i hela det amerikanska samhället. En sån företeelse, det var jultomten. Jenny Nyströms bild av jultomten hade vi med oss. Och det blev också fastbundet i det amerikanska samhället. Så den svenska traditionen fanns där borta. Men det fanns en skillnad. Amerikanerna firade julen på juldagen. Vi har ju julafton som den stora dagen. Så vi fick fira jul två gånger där borta med våran jultomte. Och det var nog ingen ledsen för. Men det avslutar vi livsresan för så många svenskar till det stora landet långt där borta. Och vi hoppas att ni har kunnat uppskatta den här beskrivningen av den här resan som så många gjorde. Och vi önskar er alla en god och trevlig jul. God jul!